Jag hade sett filmerna av Cousteau och läst alla hans böcker som han har skrivit tills dess. Och var alltså fascinerad av dykning. Och sen min kompis Robbie, han påstår här att i Israel där finns det dykning. Där kan man dyka över det havet. Och det visade sig att det var enda stället vi kunde åka till rimlig kostnad. Åka till ett korallrev. Men jag hade alltså ingen som helst uppfattning om vad ett korallrev var för någonting. Kontrasten mellan torsken och kejsarfisken är ganska stor, va? Och redan då till det kommande årsskiftet i december så gjorde vi den första resan ner. Vi kom in då på dykcentret och vi var fyra man ihop, två tjejer och två killar. Och det var bara jag som hade dykcertifikat. Men vi hade med oss tre flaskor och fick fyllt flaskorna då på dykcentret. Och drog ut på stranden en promenad på 150 meter. Och de andra, de drog benen efter sig och så vidare. De satt på stranden och de pysslade. De satte på sig solkräm och vad de gjorde för någonting. Och jag kastade mig i vattnet då som vanligt ensam. Och det tog alltså bara 3 sekunder. Jag var uppe och skrek på dem att kom hit nu. Nu får ni se det här. Nu tror inte det är sant det här. Ska jag komma ihåg att 1968 var detta. Jag hade ingen färg-tv. Jag visste inte. Det fanns inga tv-filmer om Röda havet. Jag visste inte vad det såg ut som. Jag hade ingen alls uppfattning om det. Det var alltså som en hammare i skallen på mig bara. Och därifrån fanns det ingen återvändo. Det var klippt det. Och de säger att jag har aldrig riktigt repat mig efter den chocken. Tankarna när jag gick i vattnet första gången på korallrevet, det var alltså vilka otroliga färger, vilka otroliga fiskar. Jag undrar vad de gör för någonting, jag undrar hur de funkar. Jag var van vid abborrar och ålar och sånt här från Sverige. Ja, vad som var väldigt påfallande var att vi ganska snabbt lärde känna många av de bofasta människorna som på något sätt hade att göra med undervattensnäringen. Willie Helpert på ett väldigt personligt sätt som ägde Aquasport. David Friedman, argentinare som hade kommit ner för att bygga upp undervattensobservatoriet. Det var en tidsperiod då där Eilat var stället som man kunde åka till och vara kvar utan att ha pengar, utan visum, utan någonting. Det gick att åka hit ner och bara vara här. Det var lite mer pionjäranda över det hela. Alla hade en jeep då. Alla skulle ha fyrhjulsdrift för att det fanns inga vägar. Man skulle ut någonstans, det var bara att lasta en dunk med vatten och en påse apelsiner och lite bröd och lite marmelad och så får man ut i öknen på 1, 2 eller 3 dagar. Det var äventyr för en dag som mig. 18-åring var jag väl då. Jag tog ju givetvis då språnget ut och blev fotograf professionellt så att säga med att täcka kriget genom mina kontakter i Sverige och fotograferade då vissa av de saker som hände här. En slags försvarsmekanism som finns när man är ute i kriget på det där sättet. När man
så att säga har genomlidit första chocken, lärt sig att se lik, lärt sig att se inte bara lemlästade kroppar utan kroppar där präriehundar är framme och rycker, kroppar som är kraftigt sönderbrända utav förmodligen olika kemikalier, vet jag. Det är att man börjar latcha på något konstigt sätt, va? Någon sätter en cigarett i mungipan och den andra tar en bild på honom där artilleriröken finns i bakgrunden. Någon hoppar upp och sätter sig på de här robotarna som blev kvarlämnade utav Egypten. Jag ska komma ihåg att jag var 24 år. Ung, stark, ganska fast ur lumpen, äventyrsmänniska. Och åkte omkring längs gränserna och in i erövrade territorium så att säga. Och fotograferade, såg mycket. Blev bombade ett par gånger. Men det påverkade mig egentligen inte. Det var mer som att med ett spännande jobb. Det påverkade mig mycket mer efter, 10 år efteråt. Efter kriget så var det alltså sånt... Inga turister kom, det fanns ingen business för någonting, ingen marknad för någonting. Det var 2 svåra år efter kriget. Jag fick mig en liten sidbusiness, en sidlinje att fiska. Jag använde mina talanger som fiskare och som naturkännare och for ner med en kompis längs kusten och fiskade. Jag kom tillbaka varje dag med en säck full av fisk som vi då sålde till restauranger och till affärer. Och fick bra betalt. Fick pengar nog att åka till Sverige. Jag flyttade tillbaka till Israel med min fru och min dotter Lisa som då var 5,5 år gammal. För jag hade fått ett jobb på det nybyggda akvariet här. Och jag var trött på den svenska vintern. David Friedman var då chef på akvariet där jag jobbade. Det var hans anledning till på hans inbjudan som jag åkte ner, flyttade ner till Israel för att jobba då med djuren på akvariet. And he started to work with us on part of the enlargements that we have here in these years on collecting, let's say collecting and being involved in the arrangements of the big tanks that we have and pools. Och fick hand om hans akvarium, stora bassänger med hajar, sköldpaddor och rockor. Det blev mitt område att pyssla med dem. Att fånga djuren, att så att säga tämja dem, vänja dem vid att leva i ett akvarium och se till att de har det bra. And then he stayed for a while, I don't remember exactly how long, as part of the aquarium staff. When he decided that he wanted to have more freedom on his mainly photography activity, so he left to be a part of a dive instructor, I think, in Aquasport. It's a diving center here in Eilat, and using all the time that he have free for photography. We've been together for many, many years, and he has had professionally, also as a hobby, photography. And his photography was so good, but never seen, except by his close. And the famous festival in Antibes would be the ideal place for him to exhibit. Antibfestivalen hörde jag först genom Willy, då, min boss, som var chef för dykskolan där jag jobbade. Han höll på att tjata i åratal om jag skulle åka med honom till den här festivalen och tävla. Well, Antibfestival is the, in my opinion, the only really diving event in the world. Och där finns allting som har med dykning att göra. Man kan köpa en resa till Söderhavet eller man kan köpa en gummibåt. Eller titta på vad som är nytt i kamerautrustning. Det finns en tävlingsdel och en utställningsdel. Tävlingsdelen då är folk som har producerat saker som visas och bedöms.
Och det kan vara allt från konst, musik, skrivna artiklar i dyktidningar, bilder, film, skulptur, tävlingar har det varit. Allting som har med vatten och undervatten att göra. Et Tony a été immédiatement remarqué puisque je crois qu'il a 7 ou 8 médailles d'or, plongeur d'or au festival. Tony Malmquist. I met him in Antibes festival many years ago and I was impressed by the photographs he made. There is something different than all the other photographers. Satt ihop ett litet bildspel att tävla med. Och fick ett litet tröstpris för det. Fick en bronsmedalj liksom. Och var jätteglad för det. Men själva det evenemanget, det tände mig. För att jag såg hur man kan göra bildspel. Jag såg hur de andra gjorde och lärde mig av misstagen. Deras misstag och mina misstag. Och kom tillbaka nästa år och vann guldmedaljen istället. Och så har det varit hela tiden. Il a été sans aucun doute un des photographes qui a marqué beaucoup notre festival. Jag har allt som allt gjort 6 bildspel efteråt och de har alla tagit guldmedalj. Så att ja, det är inte direkt år i rad som sådant, men när jag gör ett bildspel så vinner det. Och det finns 2 stora festivaler i Frankrike som jag åker till. Och de har vunnit i bägge 2. Så det är lite dominans i det hela den bildspelen. Det har varit mitt skötebarn. Det är roligare att göra bildspel än att göra enstaka bilder. You do not arrive to this level without working, doing many photographs and also to have a genius. He has a genius. He's not Mozart of the photography, but something like that. Alla bilder som du ser här, alla bilder är väl exponerade och skarpa och väl balanserade och så, men ofta är det sån här som man har sett 100 gånger förut. Det håller inte på en sån här tävling. Alla de som kommer hit, de är dykare. Och därför när de ser den bilden så säger de det alltså inne i huvudet utan att veta om det. Det där är jag. Eller jag önskar att det vore jag. Så man sätter sig själv in i bilden. Därför är den här typen av bilder hemskt populär. Va? Om jag skulle döma den här tävlingen så har jag gett den här ett högt poäng. Den är estetisk med sin form. Den följer lagarna för hur en bild ska byggas upp, hur den ska se ut. Men framförallt är den spännande. Det här är alltså djävulsrockan då, som vi kallar den på svenska. Eller manta. En dykare som ser den här, och alla här är dykare. Man känner att jag var där, jag vill vara där. Och nu är det jag som sitter under den här bilden och den kommer förbi mig så här. Det är grejen. En av mina bilder. Just den här bilden producerar jag för en tävling i Frankrike, i Montpellier. Där finns en show som heter Oceanus. Och jag visste att jag skulle åka dit, men visste inte riktigt vad jag skulle göra för någonting. Då såg jag en dag att det här är en död korall. Det här röda. Det röda på korallen, det är svamp som växer, sakta bryter in. Man kan se här, kommer närmare och närmare och tar över den döda korallen. Så att man kan säga att den döda korallen är som en sten där svampen sakta kryper fram. Och det tar månader och år att täcka helt. Så innan den här svampen kom så långt som hit så karvade jag lite och formade hålet till att bli en hjärta. Jag såg den här bilden med hjärtat och den röda svampen. Det skulle bli fint. Under tiden som jag skrapade på den döda korallen här och fick den här formen och den växte då fram sakta, så tränade jag mina 2 ålar här.
De bor alltså i städerna jämte här. De bor bara 2 meter därifrån. Jag tränar dem med lite prinskorv. De tycker om prinskorv. Jag behöver inte ens prinskorv. Det räcker att jag tar på korven och har den lukten på fingrarna. Och så tar det hit så kommer de dit. Tar det framför hålet så kommer de och letar och så knäpper jag bilden med andra handen. Det var så den här bilden kom till. Och den var färdig en vecka innan festivalen. Jag fick snabbt göra en färgbild och montera och få iväg till tävlingen och den vann. Då färgkopiedelen av den tävlingen. Fotografiskt sett så tycker jag att det finns ingen gräns. Utan jag får ljuga precis hur mycket jag vill med kameran om slutresultatet är bra. Jag har till exempel här en bild på det här ögat. Som är då ögat på en ballongfisk med reflektionen av en dykare i ögat. Så man ser den här bilden men det går inte att fotografera. Så jag såg den, jag ser mig själv reflekterad i ögat. Men jag är alltså för stor i ögat, jag var tvungen att göra mindre dykare för att få plats med den. Du får göra precis vad du vill så länge slutresultatet är bra och det, man inte bröt lagen när man tog bilden. Va? Ja, utmaningen som kommer genom tävlingen då är att jag vet vad som vinner i princip. Och sen så går jag ut och skapar den bilden. Jag hämtar inte en bild ur arkivet och skickar in. Utan jag går ut och tar en bild för det här ändamålet. Och det blir utmaningen att kunna göra det. Det är just det jag pratar om, att det är kul att jobba med. Själva skapandet är mycket roligare än den färdiga bilden för mig. Det svåra med att fotografera en sjöhäst är att de ligger nere i gräset. Eller mellan stenarna. Och när man fotograferar en sjöhäst så får man mycket skräp och lite sjöhäst. Det löste jag då genom att ta ner kameran under den och fotografera upp mot himlen. För att friställa den från botten i den här växten. Och jag har en speciell kamera som jag har hittat på själv hur man ska kunna ta den här typen. Det är alltså en närbild och vidvinkel på samma gång. Så jag har fotograferat den på det här avståndet. 5 centimeter från objektivet ligger den här. Och ändå har jag med hela och hela himlen. Skillnaden mellan mina bildspel och de andra, vad jag tror i alla fall, det är att jag börjar med att skriva en historia. Hitta på någon linje, en storyline, och sen går ut och fotograferar bilder som passar till det. De andra gör precis tvärtom. De åker på semester och tar bilder och så försöker de göra en story som passar till bilderna efteråt. Och det blir givetvis sämre resultat. Men det är givetvis för dem enda chansen, eftersom de bor i Europa, de som jag tävlar med, de flesta i alla fall. Och har bara semestern och de här dykresorna att plåta på. Men jag kan gå ner varenda dag, vilken dag jag vill, och plåta. Från mitt hem så tar det ungefär 5 minuter att gå till Röda havet. Så jag är nära och kan vara här alltid. Och ofta ringer folk och säger, hör du, nu är det någonting här som händer någonting. Nu har vi en van här inne på norra stranden. Ja, då kan jag åka dit. 10 minuter i vattnet. Ett bildspel har ofta 150-200 bilder i det som måste fotograferas. Och det tar minst 100 dyk att göra ett sånt bildspel. Ifall det går bra tar det 100 dyk. Och det tar ett år i princip för mig att från idén kläcks till att det är färdigt att göra en helt färdigt bildspel. Fotografering under vatten till att börja med kostar mycket pengar. Utrustningen är dyr, film, det behövs mycket film för att det är svårt att fotografera under vatten. Man behöver göra med mycket material. Så att det kostar pengar. Ja, men sen gör bildspelet så behöver man en
ljudanläggning och projektoranläggning som är också mycket pengar. Så att ja, det kostar mer än vad jag har råd med egentligen, men det vad är pengar till för egentligen? Det är det man lever för, att göra det man tycker är kul, som känns bra. Känslan när man går i vattnet, det är ju, för det första så är det en befrielse att komma ifrån det här med vikten här. Men sen beror det helt på vad syftet med dykningen, att man går i vattnet, antingen man fridyker eller snorkeldyker eller dyker med flaskor. Det handlar ju om att ha klart för sig vad man vill först. Jag pysslar en del med fridykning, att försöka snorkeldyka djupt och länge. Och det är en sak, då känner man en sak. Eller också att jag fotograferar då djuren. Och då kanske man koncentrerar sig lite mer på jobbet som sådant. Än om man bara simmar och fridykar. Känslan är först en befrielse från vikten och tyngdlösheten som man får i vattnet, är en stor känsla. Och framförallt så är det en... man fylls av naturen på ett annat vis. Vatten är en stark attraktion i sig. Just det, det fick jag vara lite fina med också. Vattnet är en stark attraktion och allt det man ser. Beroende på vad man ser känner man olika saker. Jag kan inte säga att det är bättre under vattnet. Jag känner i princip väldigt samma sak om jag åker ut i öknen än uppe i bergen. Det känns annorlunda. I det stora blå sa han någonting. Han säger att det är bättre där nere, det stora blå. Han tycker att... Han säger någonting fint, att det är lätt att gå ner, det är svårt för att bestämma sig för att gå upp igen. Man ser ingen anledning att gå upp egentligen. Det är lite grann en självmordsinstinkt som man har i den filmen. Som jag inte har. Jag har ju det här att jag är nere i vattnet och känner och ser och fotograferar så här. Och jag kan komma tillbaka imorgon, så att det gör mig ingenting om jag behöver gå upp nu. Jag är inte i vattnet idag, jag kan vara imorgon istället. Delfinerna här har ju en fin test utav förtroendet vi har för dem. De kommer upp och öppnar munnen och man får stoppa in handen i munnen. Där de har sina känsliga organ med tunga och svalger allsammans här. Och samtidigt har de då 120-130 sylvassa tänder. Lätt kunde slita av handen ifall de ville. Men de liksom testar, vågar du stoppa ner handen här så vågar jag öppna munnen. Det är skönt att känna att det funkar. Jag arbetade på dykskolan i 11 år. Men det var dags att köra vidare i livet. It's a pity that he's not teaching anymore at the moment, because we've lost a very good diver. But he's doing now what he's best at writing books, photography, and painting and drawings. He's a man of many talents. The last years we did a book together also, where these fantastic photographs are making this book as a very wanted book. När den var färdig så beställdes direkt en bok om delfiner som jag skrev själv och illustrerade, målade och fotograferade, som är under tryckning just nu. Pedagogiska böcker, utbildningsböcker kan man säga, där jag får min fantasi och min målarpensel framförallt då får prata mer än fotografering. Det blir mer och mer att jag målar idag, illustrationerna till sådana saker. Det jag gör här är en illustration till en bok, till en saga som jag har skrivit. Och givetvis eftersom jag är i Israel så har jag mycket
jag känner öknen här. Jag brukar lägga mina historier på den plats, den tid där jag är. Det här är en historia om att man kan komma ut i öknen och träffa ett träd som växer där. Och prata med trädet och trädet guidar in en och lär en det som man behöver veta om livet. Här har vi den mannen som är ute i öknen, är på väg. Han är hungrig efter guld, han vill bli rik. Och det är hans väg genom livet som jag försöker skildra här. Till han till slut genom att prata med trädet upplever att jag har haft fel hela tiden. Det är inte så viktigt med pengar. Eftersom det är så mycket besvär att få tag på pengar så det kanske vore bättre att göra det man vill istället. Istället för att sträva efter att få pengar. Every year it's like 1, 2, 3 prize and the first prize. And during 8 to 10 years, because it has taken more near 7 or 8 first prize and a different other prize. And Tony was in his family, in a team. Everyone look, this man, he was the best one of this moment. And I think after so much medal, Tony have to stop because people don't like the same people like all the medal. And now he is member of the jury. Tony Malmquist a été primé tant de fois au festival qu'il a donné une dimension. En France, nous disons qu'il a mis la barre si haute que l'on est appelé parfois à ne pas avoir les mêmes qualités que ce que nous avions dans les années Malmquist. Nous parlons des années Malmquist. De bilderna jag gör, det som jag håller på med just nu, det verkar som att ekonomiskt sett funkar det. Jag kan leva på den livsstilen jag har, så jag behöver inte bekymra mig om det. Och jag känner mig mer fri att inte bry mig idag. Inte vara för orolig för vad som blir. Det kommer att bli bra tillsammans.